God morgon, eller vad man nu säger. Vilken liten hostattack det här bara. Jag tror att den är över nu. Det är en del av min morgonrutin nu för tiden. Klockan är i alla fall lite efter 10 nu. Jag har fått sova ut, superskönt. Jag tror jag sov typ 10 timmar i natt. Och det ser ut lite som en mess. Ett mess, en mess. Det är mässigt. Och Tim kommer faktiskt hem idag. Så jag ska plocka undan lite här och äta frukost. Så, och sen ska vi sticka iväg till Nacka Forum. Dagens helgfrukost, yoghurt med jordgubbar, en toast med marmelad och så vatten. Jag tycker faktiskt att det är viktigt att man gör skillnad på helgfrukost och vardagsfrukost. För att det ska kännas som att hej, idag är jag ledig. Så det äter jag alltid mycket mer socker. Socker, ja! Jag kom på en sak när jag sprang och plockade lite. Och det är vad jag och Tim typ är mest oense om. Vilket är rätt spännande. För det är inte ens en himla normal grej. Det är nämligen vad disktrasan är till för. Han tycker att disktrasan ska vara till allt. Att man använder disktrasan som man har för att torka diskbänken. För att torka bord utomhus och allt. Och jag tycker att disktrasan använder man liksom knappt för att torka upp typ mjölk och definitivt inte på golvet för att det är liksom annan smuts. Det är ju det vi är absolut mest oense om. Och det skulle vara jättekul att veta vad liksom ni som också, jag tror främst bor med någon annan, är mest oense om. För det är ju då när man kommer på såna här konstiga grejer, det är ingenting som man hade kommit på om man inte hade bott ihop. Så ni får jättegärna kommentera vad det är. Och speciellt också om det är någonting lite udda. Att jag tror inte att det är så normalt att liksom vara oense om en disktrasa. Utöver det så bråkar vi i princip aldrig. Men disktrasor, känsligt ämne. Då är jag utanför Nacka Forum. Så jag går in och bland annat går till den butiken som jag pratade om tidigare i videon. Normal, köpa lite solkräm och sånt. Minst om du ser, kolla lite mer när jag har mer tid på vad de erbjuder. Sen ska jag ha tråd. Det är min mission här. Typ vad ljus det blev. Nu ska jag handla mat också. Det är ju också bra. Men jag väntar med det till sist. Såklart. Jag sprang in på lagret lite snabbt. Så den här. Så gud, varför så konstigt ljus för? Det är liksom en vecko planerad eller vad man säger. Jag tycker den var himla fin. Den kostar bara 10 kronor på rea. Så den får nog följa med mig hem. Jag har en teori om varför jag nu helt plötsligt har fått världens shoppingsug efter att typ inte ha shoppat någonting sedan årsskiftet. Jag har seriöst shoppat mer de senaste 2 veckorna än vad jag gjort på hela det här året. Och min teori det är att jag är otroligt understimulerad. Att jag liksom, jag orkar inte göra någonting annat så därför går jag i butiken och mitt huvud är inte fyllt av massa andra grejer som jag måste göra. Och därför så köper jag saker. Det betyder att om du behöver sluta shoppa, stimulera dig med annat. Det är mitt tips till dig. Men nu går vi in på normal. Du vet, det är butiken jag har pratat om. De har verkligen typ allt inom så här skönhet, hudvård och sånt. Och väldigt mycket kända märken. De säljer typ Saint-Tropez, Brunet och Sol och ja, men, typ allting från Nivea och sådär. Så att jag är nöjd. Jag köpte massa solkräm. Nu ska vi bara leta reda på citrot. Hitta citrot. Titta! Nu är frågan bara vilken färg jag ska ha. Den här. Alltså, ljuset redan kom. Det är ju katastrofalt. Jag tänkte liksom att jag behöver inte ta med mig något tygbit för jag kommer ju känna igen tråden när jag ser den. Här är 3 stycken i typ samma färg fast kommer se konstigt ut på den. Det är bättre att ha en ljusare än en mörkare. Så jag kanske köper den här då. Tror det eller ej men jag har allt jag ska ha. Nu ska jag bara ner och handla mat och sen åker jag hem. Så vi ses hemma igen. Jag har ont överallt.
linjal. Lite mat. Och så köpte jag näsdukar. Tandkräm. Lök. I Carmex. Solkräm 15. Solkräm 50. Matlagningsfin. En liten sån här vatten tapback som man kan ha på sanden. Solkräm 20. Solkräm 30 köpte jag ju sist. Deo. Carmex burk. Den här veckoplaneringskalendern som jag köpte på Lagerhouse. And that's it. Nej, just det. Sytråd. Men då så. Minihal, klart. Nu ska jag ta en vaniljbulle och lite flädersaft. Sätta mig. Alltså det är seriöst varmare ute än vad det är inne. Man smälter bort. Och det är inte ens sol ute. Men ändå typ 30 grader. Shit vad tragiskt det såg ut. Det är i alla fall en glass, en bulle, lite fläderblomssaft, en biltelefon och en stol. Alltså titta på det här. Kolla på våra smultron. Det är faktiskt jättemycket smultron i år. Ja, inte på de där två, men den här. Och det sjuka är att de här smultronen faktiskt överlevde vintern i en kruka. Det ska de inte göra egentligen, så att jag vet inte om det var för att det var så mycket snö när det väl var kallt eller hur det var. Men de överlevde i alla fall och det kommer jättemycket smultron för att det var så himla varmt. Dock osäker på hur goda de kommer vara, som att det har varit rätt torrt för dem. Men det märker vi. Sen har vi våra andra plantor här. Där har vi tomater och chili och chili, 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 chili. Det blir riktigt spännande att se vad det gröna har att erbjuda i år. Jag kom på att jag ju kan ta en fråga när jag ändå sitter här. Jag svarade inte på allt igår. Karin Maria undrar om jag har kissat på mig någon gång. Och ja, det har jag. Jag kom ihåg en gång speciellt. Jag var rätt gammal, jag var kanske 12. Och jag skrattade så att jag kissade på mig. Och det var på en sleepover. Jag var hos en kompis. Och jag skämde så mycket, alltså jag kissade på mig så att jag rann. Men så där som man kände, shit, jag behöver byta trosor. Så jag bara låtsade som att jag verkligen ville sätta på mig min pyjamas just då. Men det var rätt pinsamt. För det var en kille där som typ alla gillade. Och det var pinsamt att kissa på sig. Men jag har gått vidare från det nu. På vilket ställe i världen känner du dig mest säker? Hemma känner jag mig jättesäker. Men jag känner mig faktiskt väldigt, väldigt trygg och säker i Spanien också. För att liksom Leksand, som har varit platsen jag växt upp, den har ju liksom inte jag längre. Och alla andra platser, liksom så här hus eller vad det nu är, som har varit ens trygghet, eller mataffärer man har handlat i, eller vad det är där som man har liksom haft hela sitt liv, där är egentligen bara Spanien som jag har kvar. Och visst, jag har flyttat till Spanien också, men det är fortfarande väldigt mycket samma som det har varit sedan jag var liksom 3 år gammal. Så Spanien är verkligen en trygg plats. Och som jag nämnde tidigare i förbifarten, så ska jag faktiskt åka dit i sommar rätt länge. Jag ska vara där i 6 veckor. Men jag vill jättegärna veta vad ni vill se därifrån. Och har i åtanke då att jag kommer vara där själv väldigt mycket. Men det finns också väldigt mycket roliga affärer. Det finns dollar stores. Det finns väldigt mycket billigare grejer att typ göra pyssel och sånt med. Så att jag gör gärna sånt, men jag vill såklart veta vad ni vill se. Karin Ski undrar, spelade du någon sport när du var liten? Och ja, jag åkte slalom rätt länge, tävla i det. Jag spelade baseball en sommar, vilket är väldigt roligt när man tänker på min bollkänsla. Jag spelade också fotboll 2 säsonger, tror jag. Men det var mest bara för att alla andra spelar fotboll. Jag har som sagt aldrig haft någon riktig bollkänsla.
Men den största sporten som jag har på med absolut längst, just det, golf också körde jag några år. Så jag har liksom grönt kort och allt sånt. Men det jag absolut har på med mest, det är ju dans. Och det har jag ju tillgått med. Jag men tävlat i på rätt hög nivå, jag gick dans på gymnasiet, jag... Dans har ju precis varit min identitet. Och precis när jag började med YouTube för några år sedan, typ 4,5 år sedan, så lade jag faktiskt upp en video som blev väldigt, väldigt omtyckt. Där jag pratade just om att när ens hobby blir ens identitet. Ja, men det är hon som dansar. Ja, det är hon danstjejen. Ja, Ella, vem är det? Jo, men det är hon som dansar. Så jag känner helt ärligt att det var liksom rätt skönt sen när jag väl la av att få hitta en egen ny identitet. Eftersom att jag inte var smart nog att ladda den andra kameran i natt så får vi fortsätta på den här kameran ett tag. Tills den blir vi lite mer laddad. Okej, nu är det då the point of no return. Nej, den har redan passerat. Sanningens ögonblick. När vi ser om det här är rätt färg. Jo då. Eller vad säger ni? Det här ser väl ändå rätt bra ut, va? Alltså, helt sjukt. Nu tänkte jag ta fram symaskinen. Och nu tror jag faktiskt att jag kommer göra så att jag har den blanka på insidan. Det blir väl rätt coolt. Och faktiskt, i och med att jag har valt att ha det åt det här hållet, så kommer jag inte sy någonting här. För den här är liksom, den är inte klippt. Så det är en ganska fin kant. Och stryka den liksom sen, det kan jag göra. Men jag tror inte den behöver strykas för att sys. Den ska vara lite längre än vad jag är. Så här gör jag alltid när jag syr. Jag höftar så in i helvete. Haha, höftar. Okej, så om jag syr den typ där. Och sen så ska den vara typ dit kanske. Det blir jättebra. 28 cm blir jättebra. Så bara utgår jag från att hon betyder rakt. Yay! Nej, det kan jag fixa när jag formar sen. Och världens bästa klippa tygtrick. Klippa en liten bit, vika upp, se till så att den är längs kanten. Blir det rakt. Längden klar. Det här kommer bli jättebra. Det är ju studenttiden nu och den här symaskinen var faktiskt vad jag fick i studentpresent av mina föräldrar. Normala studenter får väl en mobil eller pengar eller något sånt. Jag fick en symaskin. Men det var jag också väldigt, väldigt glad för. För att min symaskin som jag hade när jag var yngre, den hade gått sönder. Jag har alltså haft 3 symaskiner. Och jag är 24. Men jag tycker också att det är kul att sy och ha mig. Ska vi folla upp den här jäveln då? En dubbelfoll är nog vad det blir. Kommer ni ihåg allt detta zigzackande som jag gjorde när jag gick i skolan? Jag har inte zigzackat sen jag slutade. Och en rolig grej också att jag... Man kan ju tro att jag valde syslöjd eftersom att jag tycker om att sy. Men det gjorde jag inte. För att sy kunde jag göra hemma. Så jag valde träslöjd när man kunde välja. När det inte var obligatoriskt. Fan, jag follade ju åt fel håll. Inser jag nu. Jag bestämde mig för att jag skulle ha den där på utsidan. Ska jag ha en glansig... Foll längst ner. Men det kanske blir snyggt. Och det är precis så här det går till när jag gör sånt här. Någonting går fel och man bara, nej men jag kanske ska ha det så istället. Det börjar spöregna där ute. Vad sjukt. Det regnar där, men inte där. Tror jag aldrig sett en sån lokal skur i hela mitt liv. Då kör vi då. Tim kom hem. Fundera på om jag kan göra på något sätt så att den kan bli reversible. Det kan jag nog faktiskt. För det hade varit riktigt coolt om man faktiskt skulle ha den från åt båda hållen. Kanske ska sy den så då. Men jag börjar med att sy en kant längs den här där den är nålad och sen så klipper jag till bältet. Då är kanten sydd och nu ska jag bara klippa till bältet. Då kommer jag sy det liksom baksidan. Så. För att sen... Där själva kjolen ska sitta, inte sy ihop den och sen sy den direkt på kjolen där. Vet inte om ni fattar. Om ni gör det så är ni jättegrymma. Om ni inte gör det så är det helt okej. Ni kommer förstå så småningom. Okej, så nu har jag sytt
kanterna på båda sidorna. Och så har jag klippt av så att det liksom inte ska behöva vara så himla mycket tyg inuti. För nu ska vi nämligen vända ut och in på den här. Så nu ska vi bara ta den här som inte är sydd, mittendelen, och sätta fast den på kjolen. Så då viker jag den här på mitten. Så. Och så gör jag detsamma med den här. Viker den på mitten. Så. Och så. Det är inte så kul att se mina nålar här, så vi hoppar tills när jag syr. Okej, jag försökte sätta nålarna utan att stryka den, men det gick inte. Så jag strykte den och nu är den nålad. Och det här ser så himla fint ut. Jag vill liksom inte förstöra det med att sy. Men jag måste ju sy, för att annars så blir det ju ingen kjol om det. Det blir bara tyg. Jag har sytt en kjol. Den sitter ihop. Och så här ser den ut på. Nu. Bra tics. Jag är jättenöjd. Tycker det blev jättekult. Det går ju faktiskt att ha till liksom en svart body. Man vill vara lite extra sexig. Sen kan man ju knyta den här lite olika. Om man vill kan man ju bara knyta den så här. Och ha den hängande så. Eller så kan man knyta den på sidan. Så. Och det här är ut ena hållet. Sen kan man ju ha den åt andra hållet också. Om man vill. Då är den matt på utsidan och blank på insidan istället. Jag är svinnöjd. Och med det så tänkte jag tacka för mig. Tack för att du tittade på den här videon. Jag hoppas att du tyckte att det var kul att hänga med. Lite annorlunda kanske. Men ändå kul. Ha det jättebra, så ses vi snart igen. Hej!